Från och med den 1 juli 2010 gäller inte längre den allmänna värnplikten i Sverige. Efter 109 år är det nu frivillig militär grundutbildning som gäller. Och målet är att om läget kräver det kunna ställa upp 50 000 stridsberedda soldater inom bara någon vecka. General Sverker Göransson, Sveriges överbefälhavare 2010. När gjorde överbefälhavaren värnplikten? Det gjorde jag 1974 på Norra Skånska regementet i Kristianstad i Skåne. I egenskap som vad? Jag var då plutonsbefälsuttagen värnpliktig och chef på ställföreträdande plutonchef på stridsvagn. Sen har det hänt en del sedan dess. Det bästa minnet från värnplikten, vilket är det? Ja, det är fortfarande det är samma skäl som gör att jag fortfarande arbetar i Försvarsmakten, det vill säga kamratskapet. Och initialt var det ju också att i den gruppen få växa till sig som människa tillsammans med andra. Och också vara med i en organisation som är specifik och som verkligen i olika dimensioner, så även idag, gör skillnad i vad vi gör. Sveriges nya försvar blir nu snabbare, mer flexibelt och än mer anpassat till dagens hotbild. Under de senaste 109 åren med värnplikt var hotbilden kanske lättare att känna igen. Och medicinen mot dessa var ett nationellt försvar baserat på värnpliktssystemet. Som mest kunde Sverige ställa upp hela 800 000 beväpnade män och kvinnor mot en tänkt fiende. Och mobiliseringen tilläts ta lite längre tid än vad som är realistiskt idag. Det är många svenskar som genom åren gjort lumpen. Det vill säga fått ta på sig välanvända gamla uniformspersedlar som kunde hänga lite hur som helst på kroppen. Lumpor, helt enkelt. Men hur tillkom det här värnpliktssystemet egentligen? Och hur har det förändrats genom åren? Ja, vi vet att allmän värnplikt infördes 1901. Men vi backar tillbaka mycket längre, till Gustav Vasas tid, för att se hur landet låg utan allmän värnplikt. På 1500-talet slogs bondehärarna för Sverige. Man gick man ur huse för att försvara sin hembygd. Kungen tvångsrekryterade sitt fotfolk bland drängar, ståndslösa och bönder. Och till flottan plockades sjömännen från kusttrakterna och städerna. Men rekryteringen var godtycklig och kunde till och med resultera i att hela bondgårdar ödelades när jordbrukarna försvann ut i långa krig. 1682 införde Karl den 11:e indelningsverket. Och med det fick vi den indelte soldaten. Bönderna i byarna ålades att hålla med knäktar som de skulle försörja för kungarikets krigsmakt. På det sättet fick Sverige en självförsörjande, välövad, stående här på 38 000 man. Soldaten fick dels ett torp att bruka, dels en kontantlön. De bönder som tillhandahöll torpen fick skattelättnader och slapp krigstjänst. Med den franska revolutionen förstod man att en ännu större del av befolkningen måste kunna användas i en nationell armé. Så 1812 infördes den allmänna beväringsinrättningen i Sverige, som utgjordes av alla 21-25-åriga män som inledningsvis övade i bara några veckor. Den allmänna beväringen var sålunda fröet till den allmänna värnplikten som införs 1901 och som sett ungefär likadan ut i 109 år. Nu försvann indelningsverket och det nya systemet byggde på en fast anställd stam av officerare samt obligatorisk allmän värnplikt för alla vapenföra män mellan 18 och 47 år. Övningstiden förlängdes till 240 dagar för infanteriet och 365 dagar för specialtruppslagen. Nu försvann officiellt också ordet beväring som namn för de inkallade. 1901 blev de värnpliktiga. I början av 1914 börjar vi ana den politiska polariseringen om krigsmakten i Sverige.
Den liberala regeringen med statsminister Karl Staaff skar ner på försvarsanslagen. Sveriges bönder å andra sidan stödde kung Gustav V:s vilja att bygga ut armén och flottan. Och med bondetåget till slottet visade bönderna sitt starka stöd. Gustav V utnyttjade missnöjet och höll det patriotiska borggårdstalet som bidrog till att regeringens staff avgick och värnpliktsarmén fick medvind. Några månader senare utbröt första världskriget och försvaret blev nu en angelägenhet för hela det svenska folket. Värnplikten möjliggjorde bland annat en omfattande beredskap och en framgångsrik neutralitetsvakt. Flottans fartyg fick gång på gång beivra neutralitetskränkningar från de krigförande länderna. Före sina sjökommenderingar utbildas artillerimatroserna i land. Har man inte sjögång så gör man en. –1925 års försvarsbeslut innebar en kraftig nedrustning av den svenska krigsmakten. Hela 14 regementen lades ner och utbildningen blev kortare och sämre. Och så på 30-talet blev det oroligt i Europa igen, med Hitler-Tysklands och Sovjetunionens makttillväxt. Bara 3 år före andra världskrigets utbrott påbörjade Sverige en 10-årig upprustningsplan. Och samtidigt med krigsutbrottet, våren 1939, enades riksdagen om att införa beredskapsövningar i värnpliktslagen. Tusentals värnpliktiga, inte alltid så väl rustade, inkallades till beredskapstjänstgöring längs Sveriges gränser och kuster. En tank av sockerlådor dras fram som ett roande uppskattat övningsmoment. Att få panga den med bensingranater väcker krigarhumör, liksom den här leken i bästa indianstil. Patrullfällan snärjer och övermannar fienden med överraskningar från underjord och överjord samt snarors mångfald. –1941, under trycket av pågående världskrig, införs en ny värnpliktslag. Den innebar tjänstgöringsskyldighet för alla män mellan 20 och 47 år, en grundutbildningstid på 450 dagar samt beredskapsövningar under högst 180 dagar. Männen drar i fält i ändlösa grå kolonner för att de så behövs sätta makt bakom våra ord. Och bakom männen står som en fast och obruten front Sveriges kvinnor. De sköter luftbevakningen av hemorten både ute på bevakningstornen och inne i luftskyddscentralernas klippgrottor. Och överallt annorstädes där männen inte längre finns rycker de in och ersätter dem. Kriget accelererade. Kostnaderna för det svenska försvaret likaså. 1942 ökades kostnadsramen för krigsmakten i Sverige till 755 miljoner kronor per år, vilket var 600 miljoner mer än vad man ansåg nödvändigt 1936. I slutet av andra världskriget stod Sverige väl rustat sett till resten av världen. Vi hade bland annat byggt upp ett av Europas starkaste flygvapen. Ett stolt flygvapen ställde också krav på att de värnpliktiga kunde uppföra sig. Den här flygsoldaten har av allt att döma glömt att han är i uniform. Händerna i byxfickorna. Även om man är civil ser det illa ut att ha händerna i byxfickorna. När ni sitter i spårvagn, tåg eller buss och det kommer in en hälsningsberättigad, så ska ni hälsa, men inte genom att resa er upp. Så här ska det se ut. Efter atombomben och under det kalla kriget var vår värnpliktsarmé av största vikt för Sveriges strategiska läge mellan de båda stormaktsblocken. Ett anfall mot Sverige skulle helt enkelt kosta för mycket att ge sig in i. Den allmänna vädersituationen är alltså att vi har 2 expansiva varmfronter som hålls åtskilda av den svala luften över neutrala Sverige och Finland.
Både NATO och Warszawapakten skulle se Sverige som ett militärt genomgångsområde om det inte vore för det svenska försvaret. Mycket beror alltså på hur stor neutraliserande effekt dessa svala briser över Sverige kan ha om krigets hotfulla vindar börjar blåsa. Ett angrepp kan komma med kort varsel. Det ska kunna mötas av ett stridsberett svenskt försvar. Det är därför nödvändigt att vi kan mobilisera snabbt och säkert. Härvid är din personliga insats av stor betydelse. Det beror på dig. Vid den här tiden, 50- och 60-talen, tillkom nya möjligheter för dem som gjort värnplikten. Att på frivillig basis få tjänstgöra i olika oroshärdar i världen via Sveriges omfattande internationella engagemang. Mellanöstern, Kongo och Cypern var de första uppdragen. På 90-talet var de Bosnien, Kosovo och Afghanistan. Med undantag för flottans konvojering och incidentberedskap under andra världskriget så var det i Kongo som svenska soldater som förband för första gången sedan 1815 deltog i öppen strid. Trots sin relativt korta utbildning har de svenska värnpliktiga hävdat sig väl i de flesta situationer, även jämfört med yrkessoldater i samma missioner. Försvaret idag, det är till för att denna struktur som vi i dagens läge har ska fortsätta att existera. Det vill säga att arbetarna i Sverige ska vara undertryckta och kapitalisterna, de ska fortsätta tjäna sina pengar på arbetarna. Den radikala vänstervåg och det ungdomsuppror som sköljde över världen 1968 påverkade också värnplikten långt in i 70-talets Sverige. Den auktoritära utbildningsmodellen förändrades, bestämmelserna om uniformstvång, hårlängd, hälsningsplikt och många andra formella disciplinära bestämmelser skrevs om. 1968 hölls den första värnpliktsriksdagen som lett fram till dessa dagars värnpliktsråd. Ett annat tecken på att den auktoritära ordningen förändrades var tillkomsten av tidningen Värnpliktsnytt 1971. 1974 byter krigsmakten namn till Försvarsmakten. År 1975 tillsätter regeringen en utredning om möjligheten att ha kvinnor i försvaret. Utredningen ledde fram till att kvinnor kunde anställas som officerare i flygvapnet. Under 80-talet växlade attityderna till värnpliktstjänsten till mer positiva och försvarsintresset ökade hos allmänheten. En starkt bidragande orsak till det var det faktum att en sovjetisk ubåt strandade i Karlskronas skärgård 1981. Dagarna före grundstötningen genomförs inom detta område hemliga prov med den svenska marinens nya ubåtsjakttorped. Kustartilleriets kustjägare och här arméns fallskärmsjägare sköter bevakningen från land. Efter 10 dygn på svenskt land och vatten överlämnas den med största sannolikhet kärnvapenbestyckade sovjetiska ubåten nummer 137 till det utanför territorialgränsen väntande sovjetiska örlogsfartygen. ...1989 föll Berlinmuren och det kalla kriget med den. Samma år fick svenska kvinnor tillträde till alla yrkesområden inom försvarsmakten. 6 år senare, 1995, blev det möjligt för kvinnor att göra lumpen utan att ha ambitionen att utbilda sig till officer. På 1990-talet inleddes en ny reducering av försvarsmakten. Allt färre unga män och kvinnor behövdes och därför började hela systemet med allmän värnplikt att ifrågasättas. I 1992 års försvarsbeslut bestämdes att försvarsmaktens freds- och krigsorganisation skulle minska.
samtidigt som en omfattande materiell förnyelse och modernisering planerades. Armén skulle bland annat mekaniseras genom tillförsel av nya stridsvagnar. Flygvapnet skulle ersätta sina Draken och Viggen med JAS 39 Gripen. Och marinen skulle bland annat fullfölja införandet av nya kustkorvetter samt beställa nya ubåtar. På 2000-talet vilar pliktsystemet alltjämt på 1901 års system. Och den kraftiga moderniseringen fortsätter. Försvaret är nu utbyggt och utgör en del i den svenska totalförsvarsplikten, där även civilplikt ingår. 2007 förändras mönstringsrutinerna, då alla mönstringsskyldiga gör ett lämplighetstest via internet. Baserat på detta test kallas man till mönstring. Kvinnor kan nu begära att få göra en antagningsprövning som motsvarar mönstringen. Med det nya försvaret får Sverige en stående insatsorganisation och kontrakterade förband som med kraft ska kunna värna Sveriges intressen, oavsett om det sker i landet, inom vårt närområde eller utanför. Flottan och flygets uppgifter inriktas i första hand på närområdet. Cirka 4 000 rekryter värvas varje år. Och efter 3 månaders grundutbildning finns möjligheterna att tjänstgöra inom hemvärnet med den nationella skyddsstyrkan och att utbilda sig för tjänstgöring i ett insatsförband. Så efter 109 år av plikt, där man muckade och åkte hem när man var som allra bäst utbildad och samövad, skapas det flexibla insatsförsvaret. Vad blir bättre med det nya systemet nu? Ja, egentligen precis det som jag har hävdat länge, att vi aktivt gör ett val själv, att vi är beredda att delta. Där ytterst frågan är ju ditt eget liv. Och när det är svenska intressen på annan plats än på moderjord här i Sverige, så måste det vara ett individuellt val, och det är det som blir bättre.